Hallå, hallå, Amanda här. Vi är på plats i Idol-studion. Och grejen är den att det är här allting händer, du vet. Här bakom mig, i det här stora rummet, så har vi den stora studion. Och här så har vi lite mat. Idag är det fiskgratäng. Är någon som tycker att det smakar bra? Det smakar skitbra faktiskt. Ja. Eller jag har inte börjat äta än, men det ser gott ut. Ja, det gör det verkligen. Mm, mums. Så går vi till köket. Och det här jag brukar hänga. Så där ser det ut. Lite femstjärnigt har jag hört att det ska vara. Sitter kören där. Lite olika TV4 människor och sådär. Men jag tycker att vi drar ut till logen nu och träffar idolerna. Hallå! Nej men Emil, sitter du där och posar? Tjena! Jag ska bara pausa Spotify. Tja. Vad är det du lyssnar på? Det är Sammy Davis Jr., en jazzlegend, i ett live medley av flera låtar. Är det du ska köra ikväll? Nej, ikväll ska jag köra Jag är en vampyr av Marcus Krunegård. Det är en bra låt. Det tycker jag med. Ja, häng med till sminket så vi ser vad som händer där. För där blir vi omvandlade till snygga. Oj, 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 oj. Titta vad snygga alla är. Ja, här Olle. Tanken blir man inte på skala från 1 till 10. Som sitter och stickar. Det är otroligt viktigt att ni ser det här nu. vad är det du stickar för något? Det blir en halsduk. En halsduk? Sån där rund grej. En rund grej? Ja. Okej, ska vi bära den sen i sändning? Det kanske lottar ut den lite. Ja, på bloggen. Ja. Då får vi bestämma så att vi har en liten utlottning när vi lottar ut halsduken som sitter och stickas här i Idol-logen. Ja, nu har ni sett hur det ser ut här och ja, det är ganska kul här. Så vi säger så här att vi syns ikväll klockan 8:00 på TV4. Ha det bra!